Midsommarafton imorgon, och det är då vi reser den stora stången. Ja. Polen, fålen, det finns många, kärt barn har många namn. Ja. Exakt. Ja. Det kanske var fånigt att börja så, men nu ska vi prata lite sex och snusk. Ja, men det är ju lite symboliskt, de här resta sakerna som man har överallt. Ja. Och denna blomsterprydda, ja, hedniska rit där man dansar. Det är väl inte ens ett sentida påfund, det är ju så faktiskt. Men det är ju lite hela samhällets symbolik, alla dansar runt den resta penisen på något vis. Och det är ju så överallt, ständigt jämt, inte bara på midsommar, utan liksom hela liksom vårt liv går ut på att dansa runt det erigerade könet på något vis. Ja. En sak kan man vara säker på i historien. Människan har ju alltid haft sex. Det är helt riktigt. Ja. Nu går vi väldigt så här. Nu blir det väldigt existentiellt här, och det är någonting som man alltid har. Och förmodligen är inget nytt under Polen. I Polen och med solen och så. Eller, nej, men vet man historiskt om det? Folk har väl legat ungefär på samma sätt. Alltså man har ju hittat, nu avviker vi lite grann här, men man har ju hittat olika ler- och stendildos i grottorna och olika ekivoka erotiska teckningar. Så det där har ju följt utifrån mänsklighetens behov. Tror man låg mer eller mindre förr i tiden? Jag tror att man kanske inte gjorde så stor sak av det, men jag tror att man kanske låg mindre eftersom det rena, liksom de här förutsättningarna man hade kanske satte stopp, utan man följde kroppens cykler och lite så här, om det var kallt så låg man och huttrade tillsammans, om det var varmt så slängde man av sig kläderna och levde ut, och det var väl det som nu och sommaren också är en fruktsamhetsårstid kan man säga. Ja, för det är det, va? Är det sant för övrigt att man blir lättare gravid på sommaren? Ja, alltså födelsestatistiken visar ju att de flesta barnen föds ju på vårmånaderna, och följaktligen så är de tillverkade runt juni, juli, augusti. Kanske inte blir lättare gravid, man verkar lite blir överdrivet. Ju inte det, men kvinnan blir det. Och man tillverkar bebisarna. Och det är klart att här uppe i Skandinavien där vi har väldigt mörkt och kallt i majoriteten av årets månader, så blir ju de här sommarmånaderna blir liksom extra tyngdpunkt på dem, att man på något sätt ska vara frisläppt och erotisk och härlig. Och vi har mindre kläder på oss, som inte annat ser man ju alla barbenta män i sina shorts. Jag vet inte riktigt hur erotiskt det är, men har du shorts så, Steffo, på sommaren? Det kan hända. I stan. Och det brukar skapa en viss irritation, eller på att säga. Klockspelet hänger och dinglar fritt och lite så. Korrekt, det också. Vad roligt. Ja, jag tänkte också då mer specifikt på att det är midsommarafton imorgon. Mm. Och är det lämpligt att ägna sig åt älskog på midsommarafton efter ett par snapsar? Alltså det här med snapsarna, nu la du in det där. Du la ju snapsen. Jag skulle vilja säga så här att för mycket alkohol dödar ju definitivt Polens resningsförmåga. Så att jag tycker att man försöker undvika det. Och det blir väldigt mycket gärna fylla och konflikter och ångest och sånt där. Och bråk och kanske fel säng. Så, jag brukar tänka på alla dessa taxibilar och båtar som plötsligt ska tas hem från olika fester mitt i natten. Det är onödigt. Alltså, då kan man ju bara dricka lite mindre så brukar inte det där uppstå. Ja, det vore jag absolut. Alltså, jag tycker det är mycket bättre att man tar en taxi än att man kanske försöker se på någon slags egen hemstinktad kalkyl att här druckit lagom lite nu. Så att, nej. Jag tycker taxi absolut och båt. Så. Mm. Jag tänkte mer i vredesmod. Ja, du menar sådana. Men det här är också då steg två då, om man nu inte har druckit för mycket utan tycker att åh vad mysigt här, nu smiter vi undan. Mm. Ska man tänka på något speciellt ute i det gröna? Ja, ute i det gröna. Jag tycker man ska ju då kanske förbereda sig med ett litet kit. Man har filt, man har myggspray, man har lite... Alltså det är viktigt. Och våtservetter. Jag skulle vilja slå ett slag för antingen en hushållsrulle eller våtservetter. Så att man inte oförberedd ägnar sig åt dessa vilda lekar i det fria. Man får vara lite vuxen tycker jag. Ja, naturligtvis ska man ägna sig åt lekar i det fria. Men det är inte så romantiskt. Alltså, jag det låter så här, som en picknick. Romantiken, jag kan säga så här, romantiken dödas extra. Det var ganska lite kul, va? Jag Nej, men alltså så här, romantiken dör gärna när det liksom blir brännässlor, fästingar, myrstackar, barr och sånt. Så att det är lite överskattat. Sand kanske vi ska ta upp också. Sand, grus, ja, lite allt möjligt sånt. Så att, det är väldigt vackert som föreställning att man ska vara det här frisläppta och vilda. Men samtidigt så är det ändå det som på något sätt ger ett påslag av någon slags nästan von Heidenstamsk naturvurm och underbar känsla. Jag skulle vilja slå ett slag för nakendopp vid midnatt. Von Heidenstam måste jag bara berätta, hans fiktiva... vikingahövding Folke Filbyter står för fölbiter. Då bet han av testiklarna på unghästar. Ja, men
Åh, det tycker det, inte det låter som midsommar. Nej, men jag tänkte, det var ju rätt avtändande när du sa just von Heidenstam. Jag tycker att det spårar ur nu. Nej, men det spårar fullständigt ur. Nej, men jag skulle vilja säga om vi nu bara ska hålla oss till det lite vetenskapliga, så är ju den här tiden på året den när vi är som piggast och vi är som mest benägna till romantik. Mm. Och det är ju så här, det här ljuset som kommer nu och som är starkt här, det hämmar ju produktionen av melatonin i kroppen som är ett sömnhormon. Så att man blir ju faktiskt piggare även rent fysiskt, vilket är en bra förutsättning för älskogen. Så man ska verkligen passa på om man bor här i Norden. Jag måste bara fråga en helt annan sak. Fick Näcken, låg han? Nej, Näcken var en erotisk figur, bäckahästen, men han lockade ner de unga flickorna. Han var någon slags, kan man säga, pedofil förebild, eller vad ska vi, alltså han lockade ner dem, han dränkte dem och det gick han igång på. Vi pratar inte om Näcken heller. Ni har någon slags morbid känsla här runt midsommar. Jag tycker vi försöker ta bort det. Vi är helt slut, tror jag. Vi borde ha semester. Feel good känslan av kransar. Jag tycker för övrigt att kransar är mycket, mycket bra. Jag vill slå ett slag för kransar. Också. På män, på barn, på kvinnor, på djur. Alla ska ha kransar. Mm. Men kransar i män som har sandaler med strumpor, det går ju bort. Åh, men jag ser så här Kalle Scheven, någon sån här figur som dansar runt. Det är trevligt. Underbar. Jag tycker det, Steffo. Du tänker mycket på klockspel och så tänker du på kransen och sen så gör du en härlig mix och du kommer vara en erotisk symbol. Man kan också hänga kransen på stången kan man göra också. Ja, det kan man göra. En liten stångkrans. Nu är du lite... Min ambition var att Steffo skulle rådna lite och nu gör han det på ett gulligt sätt och glasögonen i mig igen lite grann och det blir så söt. Rånar jag? Ja. Jaha. Förlåt då. Ja, är det något mer vi ska tänka på? Båtsex ska vi prata om. Båtsex, våtsex, det är ju också intressant. Och vatten är ju väldigt erotiskt. Så att jag tycker att mindre alkohol och mer hav och vatten och sådär. Och tänka mycket på det här. Att det ska men vara ligga växtor i vattnet är inte kanske någon... Man kan bli barn och man kan få könssjukdomar även om man ligger i vatten, vill jag säga. Så det skyddar inte på något sätt. Så om man har ett lite tillfälligt så ska man ändå tänka på att det här kan det överföras. Ja. Sånt som man inte riktigt vill kanske. Men det går och det kan vara väldigt romantiskt också. Jag vet inte riktigt hur vi ska sammanfatta alla dessa tips nu. Men jag tänker så här, när man talar om sex och romantik så inspirerar det. Och bara det att vi tar upp det här och pratar om det gör ju att det på något sätt kommer att liksom bli ett påslag. Så alla som tittar kommer känna sig mer erotiska. Du, Steffo, du, Jenny, jag och nu alla tittare. Då har vi gjort nytta bara genom det. Exakt, så även om vi har spårat ur lite grann så gör ingenting. För nu har vi planterat en sån här romantikkänsla. Men då har vi ändå inte pratat om jordgubbsex. Åh, jordgubbar är så nyttiga och bra och man kan äta dem. Nej, men det är jättebra. Det är roligt att du vet ju precis vad det är, fast du vill bara inte berätta. Ja, för då rådnar jag. Jag har ju faktiskt träffat Steffo i hans ungdom och då höll han på mycket med jordgubbsex, kan jag säga. Men det kan vi tala om en annan gång. Med dig? Nej, med en bekant. En bekant till mig alltså. Nu har jag verkligen spår över. Ja, vi kan ha specialprogram. Det behöver du också. Du behöver också. Det var en riktigt trevlig midsommar, Katarina. Detsamma. Ja, en halv trevlig tycker jag. Nej, jättetrevlig. Skål. Skål. Ja.